Lotta Engberg blixtinkallad, efter dystra avhoppet, blir inslängd. Inspelningen av Doobidoo höll på att fallera. Lotta Engberg blixtinkallas efter sjukdomfall. Blir inslängd, berättar Edvin Törnblom. Det lekfulla tävlingsprogrammet Doobidoo fortsätter att underhålla tv-tittarna på SVT med Lasse Kronér, 60, i spetsen. Lasse har varit programledare för tittarsuccén i hela 18 säsonger, och det finns inga tecken att det är dags att lägga ned. Men i veckan stötte dock underhållningsprogrammet på patrull. Lotta Engberg blixtinkallad efter dystra avhoppet. Johanna Nordström och Edvin Törnblom skulle ha tävlat tillsammans i underhållningsprogrammet. Men när Johanna plötsligt åker på en rejäl förkylning och tvingas ställa in, kallar man istället in Lotta Engberg kvällen innan inspelningarna. Du fick ju en fantastisk ersättare, en ikon, en kvinna som är du om 30 år. Lotta Engberg hoppar in kvällen innan. Blir inslängd, säger Edvin i podcasten Ursäkta. En besviken Edvin får ta sitt pick och pack och åka ner till Göteborg på egen hand. Men en ännu mer besviken Johanna undrar varför man bara inte hade kunnat byta datum. Konstigt att vi inte kunde byta datum, de behövde ju ändå göra om nu med grejer, säger Johanna. Lasse Kronérs svar, nu gick det inte. I ett meddelande till Hänt svarar nu Lasse Kronér om det plötsliga avhoppet. Han skriver: Det är grymt sällan man får ställa in och sjukdom i vår bransch finns ofta inte för man kör ändå. Men nu gick det inte. Stackars Johanna hade absolut noll röst. Vidare i meddelandet skriver Lasse även varför det blev just Lotta Engberg som fick hoppa in med så kort varsel. Man ringer någon som bor nära. Lotta kan programmet och kunde tack och lov ställa upp och vi visste ju att hon skulle göra lysande ifrån sig. Så går det till. Vi är så tacksamma till henne såklart. Och önskar Johanna tillfrisknande, skriver Lasse till Hänt. Lasse Kronérs problem efter deltagandet i programmet. Lasse Kronér har en lång och gedigen karriär som programledare. Förutom Doobidoo och Smartare än en femteklassare väljer han också att titt som tätt medverka i en rad andra program som deltagare. Under våren 2023 fick vi bland annat se honom i överlevnadsprogrammet The Island från Discovery Plus. The Island går ut på att 7 svenska kändisar ska försöka överleva i 3 veckor på en öde ö. Det är en betydligt tuffare version av Expedition Robinson där inga förnödenheter delas ut till deltagarna. Under programmets gång rasade Lasse i vikt. För Expressen berättade han om problematiken han upplevde när han var tillbaka på hemmaplan igen. Det var ganska problematiskt för mig att stanna i vikt, alltså hålla vikten som jag hade när jag klev ur programmet. Kroppen tänkte nog att jag var dum i huvudet. Så när jag åt mat så kändes det som att kroppen lade till fettreserven, säger Kronér till Expressen och fortsätter. Även om jag åt en gurka så behöll kroppen det. Det var väldigt skumt hur smart kroppen är. Den fattade att jag är dum i huvudet och tänkte väl att den här snubben inte kan sköta det själv så jag måste hjälpa honom. Det är det mest extrema jag någonsin utsatt mig för.